Ingen dag är den andra lik. Ibland flyter allt bara på, men plötsligt kan allt förändras. Man måste alltid vara förberedd och fatta rätt beslut med rätt vägledning. Tillit är så viktigt i livet. Det är därför jag använder Contour Next med Smartlight. Den hjälper mig att tolka mina blodsockervärden tack vare mållampor i olika färger, och det är unikt. Den är enkel, lätt att använda, och mätarens bevisade noggrannhet ger mig grönt ljus att fortsätta. Med hjälp av ljuset som snabbt visar om jag ligger inom målområdet kan jag få hjälp att fatta välgrundade beslut gällande min egen behandling. Contour Next med Smartlight synkar med min smartphone och Contour Diabetes-appen som använder samma färger och på ett enkelt sätt vägleder mig vidare. När det är dags att testa nästa gång, eller vilket mönster mina blodsockernivåer följer för att förbättra min egen kontroll. När jag behöver vägledning vänder jag mig till den jag litar på. Contour Next med Smartlight. Lita på ljuset.